Det är midsommarafton och det är tropisk hetta. Jag ligger och tar igen mig lite i husbilen. Och välkomna till den här filmen. Vi provar cykelkärran inför resor med Zorro när han kanske inte orkar gå eller det är för varmt. Och vi firar midsommar på Öland. Välkomna! Ja. Så den sitter fast här inne. Så ja. Sitter bara fast i hans halsbanden. Kul, vad perfekt. Och här får du öppet. Jag tänker öppna varenda lucka som går. Ja. Men han kan inte trilla ut då, där bakom. Nej, det är inget öppet där bakom. Nej. Åh, ska vi prova att sätta in det här får vi se. Inne. Varsågod. Det är din. Ja, din väska. Det är din lilla grej. Sitt. Ja, titta vad gullig. Ja, sitt. Duktig. Ja, så. Duktig kille. Ska vi se hur det blir med lilla Zorro här. Ja, just det. Den här sitter på igen. Nej, det är jätteenkelt förresten. Ja, man lär loss i bara den där. Kolla. Det här är någon säkerhetskedja, jag satte den där, jag får inte dit den någon sån. Men här sitter den ju på. Yeah. Så här kopplar jag bara loss den sen där. Okay. Så sitter den här piggen på den. Ja men perfekt. Så det blir väl att jag ska ha den antar jag. Det blir det nog. Ja, sätt den ner. Sätt den ner, Zorro. Ja, sitt. Och sätt den. Ja, jag är här. Bara han inte tar in tassarna i hjulet. Oj då. Hej Fred! Här kör vi genom Borgholm nu. Han måste ju vänja sig lite vid den här kärran om vi ska ut i Europa och köra. Nu passerar vi Storgatan här. Det var inte mycket folk just nu.
husbils hemma hos oss här. Martin var ju med när vi köpte. Och Johanna har sett. Emil har sett. Men tjejerna går nu på visning. Nu har vi lite besök här i Gullenhullan. Ja, vi har ju det. Ingrid och Svea är här och kollar läget. Perfekt. Vad är det du bjuder på, Johanna? Det är mixade jordgubbar med marokkansk mynta och krusmynta och lite färskpressad sån här äppeljuice och ingefära och vad det nu var i och lite bubbelvatten och lite så. Lite smått och gott. Tack. Fina saker här. Vilken gåva. Trängde ut så svett här. Så fint att få uppleva midsommar på en härlig trädgård, i ett härligt hus. Med härliga människor. Vid ett härligt hav. Bara gå omkring och skrota. Var och en gör det som den behöver. Det som den behöver och vill. Det gillar jag. Det är min melodi på midsommar. Om man gillar smaken av det så tror man att om man blundar så det är så skönt att ha en husbil och gå in och vila sig lite från stim och stoj och socialt och sol och intryck. Bara få vila en stund i lugn. Man får liksom njuta. Politik funkar inte. Svårnavigerad.
mysigt. Ja. Titta! Du har fått gräntårta! Jag fick slicka bunken. Ja, jag fick inte vara i tråden. På landet måste det ju finnas utedass. Så det finns det här. Ska vi se, inte upptaget, verkar det som. Lala! Titta! Vilket fint utedass! Med konst och spegel och vatten och blommor. Och... Ja. Och sen ska man sitta. Jag trodde det var något i det där. Cykor. De blir jättefina. Jättebra. Gör det du. Mm. Fuck. Nej. Alltså det är så bra. Thank you. Åh, vad jag ska bada. Bada, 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 bada. Titta vad fint. Så fint. Och här har de bastu. Vilken dröm! Ett glittrande hav. Alltså det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt här. Det blir att hoppa i direkt. Det här är livet, att sitta på en badbrygga med fötterna i vattnet och sol. Och så såg jag precis en orm simma förbi. Jag tror inte man ser den simma där borta. Det var väldigt skönt att inte jag var och simmade i vattnet med den ormen, kan jag säga. Tror inte hen syns. Hoppas inte jag möter en annan orm i vattnet. Ja, är det fel på den?
och sen bara låg jag på den där bara. Jag har haft någon lust heller, men nu fick jag lust. Dansa genom Vintergatan ända ner till Brakel. Barnets camping och Frida och Alex. Hej! Hej! Här kommer vi! Tack så mycket! Vad fint! Ja, den har blivit fin. Alltså jag har ju följt er, ni har ju gjort så mycket grejer. Lite spontanköp. Fattar. Som ni kanske har ångrat. Ja, men så är det väl lite med husbilar. Ja. Man får liksom, det är massa barnsjukdomar och det är det ena med det andra och fjärde. En sån ång... Ah, okej. Okay. Vad heter det? Ångmaskin, inte ångmaskin. Ångtvätt. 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 Kanske. Ja. Ja. Det funkar det. Ja. Det här med pistol sa de att det kunde vara lite för varmt. Så man bucklar. Ja. Men det är ganska enkelt. Ja. Och sen så lämnade vi in på ett företag i Kalmar som... berättade om själva pilotmärkena på sidorna. Eller på okay. Front och baksidan. För det är ju en pilot. Det är en pilot. Va? Från 04. Från 04. Ja. Ja. Härligt. Ja. Och ni har ju så mysigt här också. Med ja. Mattor och... Ja. Brukar ni vara på Sandbybadet eller? Här brukar vi vara... Vad har vi varit här ganska många år nu? Fyra kanske? Ja, i alla fall en gång om året. Ja, ja. Ja precis. Och så brukar vi vara lite senare. Favoritstället då på Öland? Nu brukar vi ha den vagnen. Jaha. Det är mina föräldrars. Jaha. Här har vi föräldravagnen som är granne där ja. Jaha. Men vi har aldrig varit här. Det här är Johanna och Zorro. Så att, ja det här med husbilen är nytt. Jag är uppväxt i den. Ja. Det är den vi har varit iväg med. Ja, jag fattar. Så Alexander har ju bara fått haka med på det. Men varför blev det husbil då? För du sa att det var spontanköp liksom. Ja. Hur kom ni liksom in på det? Nej, men vi har väl pratat lite fram och tillbaka. Och sen så har vi kollat på motorcykel. Sen kom jag på det att nej. Då kan ju inte vi alla följa med. Så jag skrotade den drömmen för Alexander. Så sa det blir en husbil istället. Det blir husbil. Ja. För ni har två småttingar också, eller? Ja,
Ester. Jag ser små ben där. Ja. Ester och sen studentan i 12. Ja. Han är inte så liten, men, nej. Ja, men han är inte med just nu. Nej, okej. Okay. Får man kika in då? Ja, visst, ja. Tack. Kom, Ester. Här var ju käckt också. Här ser jag redan någonting. Kolla sklingan. Ja. Med badkläderna där. Vi... Hej på dig! Men det är sugproppar eller? Ja, okej. Ja, det får vi köpa. Får skriva upp på den långa listan. Ja, precis. Det var Flottis-Tobbe som... Ja, okej. Han tipsade. Ja, han hade den när vi var i barnhuset. Ja, just det. Ni var i Gamleby, så jag ja. Så himla mysigt, vi har ju missat varenda träff för att vi liksom har varit upptagna. Men ja, någon gång lyckas vi väl. Det var jättetrevligt. Det var jättetrevligt faktiskt. Ja. Vi har inte heller haft på någon träff innan. Nej, det var första. Ja, det var... roligt. Det var det. Ja, okej. Okay. Ja, men gå in först du så får du veta. Då kommer vi in i det här heliga och jag har ju liksom läst på lite. Och jag såg ju hur de här tygerna såg ut innan. Mm, just det. De var ju inte så roliga. De var väldigt i vår värld mycket. Ja. Ja. Ja, men lite tråkiga. Ja, det var de. Jag är inte den som gillar jättemycket mönster. Jag vet att ni älskar mönster. Ja. Och jag gillar inte det. Nej. Ja, det är väl... Men det är ju så snyggt gjort, alltså. Ja. Det är ju så skillnad att lämna in det. Alltså jag ser det, och alla de här liksom olika delarna. Precis. Det var ju en kille i Nässjö. Ja. Som gjorde detta. Och det här, han är inte som de här stora företagen. Det här är... Vi kanske kan få det tipset. Jag kan absolut lämna lite uppgifter till honom, för att det blir han väldigt tacksam över. För ni har gjort allt det här som är grått, har han gjort alltså? Ja, allt. Så ni har skruvat bort det liksom, eller? Ja. Så det är ju, gardinerna. Och gardinerna. På ett annat ställe. Ja. Det var bara lite stuvbitar som blev. Men det gör väldigt mycket, tycker jag, när tygerna funkar. Våra är ju lite på snedden och hur som helst nu, även om vi älskar färg. Men de är ju fint med helintegrerat. Ja. Jättefint. Det blir luftigt. Ja. Verkligen stor lucka. Den här är också från 2004. Som ja, var. Okay. Ja. Den här känns ju nyare. Känns, men jag tror tygen gör jättemycket. Tygen att det känns liksom som att det är nytt. Ja, och sen så mattorna. Och mattorna också, ja. Precis, det hade ni också gjort, ja. Ja. En dubbelsäng också. Ja, precis. Gud, nu gick jag in här med sandalerna. Nej, sorry. Så ser det ut här. Och kuddarna och allt. Så himla mysigt. Men det här har också det gråa. Ja. Och här har ni något så ni kan ha den, lite privacy då. Ja, ja, precis. Så den är hans ytter. Sen är precis ett stort överkast till detta. Och de här detaljerna. Det var ju kapat, ett hörn är kapat. Så. Ja, det är... Ja, alltså den är lite runda där. Det, är så det passar ju inte allting. Det får man ju klippa och göra. Det har vi fått forma till med bäddmadrassen nu. Ja. Superfint. Så här sover ni gott då. Ja. Och så har ni toa och dusch eller? Toa och dusch. Har vi här? Fast toa och dusch. Där har ni. Förvaring som alla. Ja. Nej, men alltså tanken är väl att vi ska använda den. Men Alexander sa att han vill ju, i och med att det är en gammal bil, så vill han plocka väck allting. Kolla så att det inte är fukt och att det inte läcker. Ja. Utrymme ser jag. Precis. Både lådor och... Lådor och det är garderober. Så nice. Ser du, garderoben. Och stor kyl och frys också. Mm. Ja, den frysen är ju framförallt jätteviktig för oss. Så vi har ju kylklampar, det var ju där, lite därför vi köpte husbil. Okay. För hotell så är det lite knöligt för att vår dotter sondmatas. Okej, okay, då måste det ha fryst. Ja, jag fattar. Och vi måste ha vatten. Ja. Ja, då är det ju svårt, ja ni kan frikampa med gas i sådana fall ja. Eller? Ja, men vi har litiumbatteri och sådär med. Okej. Vi har köpt ett ganska stort litiumbatteri. Så vi klarar av att ladda pumpar och... Jag har inte... Vi kan stå jättelänge. Wow. Och sen har vi solceller som laddar upp då också. Ja, för solceller har vi ju, men det räcker ju, vad var det? Ett dygn va? Jag vet inte vad de säger. Ja, det får vi läsa på då. Kan vi kolla på TV här i 5 dagar utan att det ens märks. Jaha, Nej, men alltså det är suveränt. Ja, okej. Okay. Litiumbatteri i toppen. Så det, är ett hett tips då. Jag. Alltså, så TV:n satte vi här. Ja. För att vi kände att vi behövde detta utrymmet. Så ja. Lite mer, alltså, utrymme ja, det går att stänga där. Ja, precis. Ja, precis. Så ja.
Ja. Ja. Nej, men det är väl jättebra. Ja. Man får liksom hitta sina sätt. Precis. Och här är lilla köket då, ja. Lilla köket, ja. Ni har till och med någon, är det mikro eller är det ugn? Det är en ugn. Ja. Men vi använder Omnian mest. Ja. Vad har du lagat på Omnian då? Jag har gjort lite frallor och lite gratäng. Och, ja, det har inte blivit så mycket. Nej. Men lite så. Ja. Det är bra. Ja. Och ganska stort utrymme här också. Ja, men jämfört här med andra liksom. Här har vi en soptunna. Jaha, det var ju udda placering. Ja. Men ja. Ja, då slipper man ju se på soppåsen, tänker man. Ja. Nej då, den hänger här och den också. Ja, det är samma som vi har. Ja, det är inte så stort. Nu ska se. Med det lilla. Ja, precis. Ja, men det ser ut som att det är lika litet som vårt, eller hur? Ja. Och jag älskar ju packa och Alexander tycker att jag överpackar. Ja, så kan det vara. I en relation. Ja. Så att det är ju, vi kastar ju in saker. Ja. Nej, men det är samma, för det går ju inte upp någonting, eller? Nej, det är lite, nej, det gör inte. Nej. Det är sängen. Nej, men det är samma som vi också, man bara ramlar ut nästan. Precis. När man öppnar. Och här är någon häftig grill där, en lotusgrill. Mm. Ja. Har ni koll på den? Nej, det är jag antecknar allt i huvudet jag ser. Den såg väldigt häftig ut. Den här vann jag. Jaha. Och den är inte diskad. Jag så. Är det någon sån bordsgrill alltså? Eller? Den, ja, precis. Vi kan ha den där. Ja. Den ger ju inte ifrån sig någon rök i stort sett. Och sen så lägger man i en liten cylinder, fyller man upp med kol och sen en liten kringla med tändgel. Och så tänder man den och sen startar man lilla fläkten där. Wow! Och sen så kan man grilla på 4 minuter. Alltså så är det färdigt. Jaha! Då kan man börja grilla. Ja. Så den är smart. Mycket man lär sig här. Eller hur? Ja, verkligen. Ja. Jag hade gasolgrill innan, men det var så knöligt med slang att hålla på med och dra ut det. Ja, jag fattar. Den här blir inte varm heller, så den under tiden. Ja, det är ju bra. Ja. Så då hade ni haft en sån, så inte han riskerat att bränna sig. Nej, precis. Exakt. Man går för nära och så. Ja. Smart. Mm. Vi köpte den i november, va? November förra året. Så det var. Ja. Och då drog vi en runda direkt. Alltså samma typ dagen efter. Ja. Så har vi i Norrköping. Då hade jag fixat allting. Så det var bara att köra. Nej, fixat allting. Men den var brukbar. Ja. Så då är det första säsong. Alltså sommarsäsongen. Ja, det. Som ni är. Ja, det är det. Ja. Vad har ni lärt er? Jag tycker väl att det är ganska likt husvagnslivet. Ja. Förutom att man. Det jag tycker bökigt är att man kan ju liksom inte ta sitt fordon och. Och fara iväg så enkelt. Och sen så är det så mycket blockerat för husbilar. Parkering och sånt. Man får på Ölandet inte, tänker du, eller överhuvudtaget? Ja, och Österlen med har vi varit. Och där är det också väldigt mycket personbil 2, klass 2. Är ju inte välkomna. Nej. Och sen vill man ska ju ringa till varje kommun och fråga vad som gäller just där på parkeringarna och så. Om det inte står för. Okej. Mm. Det tycker jag är lite knöligt. Ja. Den här gången så körde Alexander direkt från jobbet, så nu har vi en personbil här också, men det är inte alltid man har så. Nej, verkligen. Mm. Så vi har varit vi var på Dalsjö, ligger bara 3 kilometer. Ja, det vet jag. Det var ju på cykelfest och sen så var vi på Österlen och vi ska till Österlen nästa helg också. Ja. Och jag har varit här och vi har varit i Norrköping. Ja, och runt lite. Vi har nog varit på något ställe till, tror jag, men. Har ni några planer framåt då? Ja. Efter Sandbybadets camping? Ja, då blir det ju Österlen. Då ska jag skärmflyga nästa vecka. Wow! Ja, det kostar det. Och sen blir det Bergen. Okej. Okay. Min bor där. Han har varit där i 9 år. Och vi har inte varit där än, så att jag tänker att nu får vi nog. Är det de här serpentinvägarna eller ligger det? Jag vet inte riktigt hur mycket var bergen ligger nu. Ja, men det är ju på kustsidan. Ja, ah, okej. Okay. Det är ju 16 timmar tror jag. Han i Sverige då? Ja. Första gången. Precis. Ja, ja, det blir det. Ja. Spännande. Mm. Är det någonting eller? Jag säger Diesel-Doris. Diesel-Doris? Superfin och så inspirerande, verkligen. Ja, men det är kul att folk tycker det är fint. Ja. Och det är kul. Ja.
Men som sagt, den har sina skavanker och den är inte polerad än. Nej. Nej, men jag så tycker... Den kan säkert bli finare, tänker jag. Ja. Men, ja, men så är det ju med husbil. Det går alltid att förbättra och köpa till och, precis, och grejer. Något med markisen, va? Ja, eller? Den är... Det var så skitig så den blev väl som ni när vi jaha, var det så du var? Ja, ja, ja. Nej, den är gammal. Den ja. Har suttit på sen från början, om man säger. Ja, fattar. Men han har tvättat. Ja, den är jättefin. Tack snälla för att vi fick komma ja, och ha det så fint på era resor. Ja. Vet jag inte var Alex tog vägen där, men... Ja, jag vet inte. Ja. Sandbybadets camping. Sitt och ljug en stund. Det gör alla. Nu ska vi titta här på servicehuset. Det ska finnas ett hundspa här har Frida sagt. Och nu ska vi se om det vad det är för någonting. Och här är ju tvättstuga och handikapp och jaha. Ja men perfekt. Barnanpassad toa där. Titta men kolla ett helt hus. Men gud. Kolla, ett helt hus! Ja, men det var väl för roligt! Under midsommar. Och ganska liten gullig. Över så tror jag. Bad. Härifrån och söderut. Hur var det? Det var ljummet i vattnet. Här kommer du vilja bada. Det var varmare här.